kollar nu på min målgest. Ja, men vilken är det då? Drive heter den. Så jävla gullig. Alltså Danny. Var ni fri stensskylt? Säg 1, 2, 3. 06 M1T 965. Ser inte så bra. Albert har ju nytt grafikkort. Hey. Oh my god. Vilken hård kant. Jaha, det var roligt grabbar. Då är vi här bak då. Kan vi kassera detta materialet? Oh my god, det är sånt här jävelskap. Jag var inte, jag var inte beredd. Nej. Jinx eller vad man säger, bubbla eller Chingpax, ge mig godis då vi ses igen. Ja, ja, det. Chingpax, ge mig godis. Din mes. Vad fan? En blå mes eller? Är det blå mes? Jo, Åke hade en liten dold agenda med den här playlisten. Att servera rage. Bajs. Ja. Servera gumptjusar på slutet. Japp. Jag får... Man kör ont så man får ont i huvudet. Var fan tänker man ut? Det var Koffe när vi körde kura gömma på lånet. Var fan tänker man ut? Det var Koffe första gången på systemet. Var fan tänker man ut? Men så känner man första gången på Ikea Kungens Kurva, för den jävla butiken är rund. Ja, du snackar om Stockholm varenda jävla dag. Ja. Bor du i Stockholm eller? Nu blir han tyst. Nu blir han tyst. Stockholm hit och Stockholm dit. Flytta dit om det är så jävla trevligt där. Stockholm är i mitt hjärta. Ja. Har du skrivit en låt nu då? Oj. Att tystnad kan vara så kul. Ja. Här kommer Alfa, nu är jag... Det går ju rykte om att... Alltså, Habba, han vill ha en unge som heter Kea. Kea? Ja. Keaborg? Ja. Så när den sen blir äldre så kan pågarna gå och säga jag har varit i Kea. Det är det föräldrar drömmer. Vad har du för namnförslag då, Albert, på din unge? Vad han trillar ut? Jonny kanske. Jonny? Riktig össkötska. Fuck! Eller sexy. Sexy dom. Bor inte ens i Stockholm. Du är nacka. Sluta nu hålla på med team, det är inte schysst. Du är nacka. Albert. Ja. Kan inte du byta efternamn till Fritt? Albert Fritt? Nej, men så din unge sen heter Pom. Pom Fritt. Kallas för Pommes. Jag har nog också sett Pommes, ej. Nej, den simtränaren som kallades för Fritt. Det hade du inte alls. Nej. Det är en efterkonstruktionerna. En simtävling så blev han kallad till sekretariat. Så vad är det, kallade de till högtalaren Fritte. Pommes. Fritte. Det var kul. Jag skrattade. Jag skrattade många faktiskt där också. Ja, ja, men där i studion var det roligt då antagligen. Jag den här videon till roliga anekdoter med Habbe. Ja, det kan lyssna på vår podd. Det är fullt av sådana. Ja. Fick ni det smset? Haha, vad roligt. Bara, haha. Jag blev dem natt igen. Men vad fan? Jag svär på gud, det går inte att ändra ibland alltså. Ja, det, ibland är det att man blir mer stressad också. Vad är det för en jävla bil? Det är Wagner. Det är Lexus. Det är en sån Playmobil. Den är skitsnygg helt hårt alltså. Jaha, det var den rutan. Vad är det racet?
Så glad den ser ut om man tittar på bakljusen som en smilegubbe. Snälla kawaii. Snälla kawaii. Vad menar du med det, Albert? Wow! Kommer bägge två under mig. Ejo, vänta in här Danny. Jag är lugn. Ejo. Jag ska köpa Pepsi bara. Pepsi och Swaybar. Och Swaybar. Swaybar, jag har med mig Swaybar. Det enda jag hörde mer än hur många steg har vi gått var jag har Swaybar. Jag har gått 100 000 steg. Ja. Jag hade köpt många olika sorter, så det var kul. Men är det något speciellt märke eller vad fan är grejen? Varför säger du Swaybar hela tiden? Har du aldrig sett Mean Girls? Nej. Säger du att du äter chips eller säger du att du äter en OLVV? OLVV? Är det en då som en... Ska du ha några Estrella? Jag tänkte öppna en Estrella. Jag hittade en Estrella i butiken. En bjäre. En potatisflinga. Va? Potatisflinga. Ja, men vad händer med motor? Han bara, du är en jävla potatisflinga. Oj. Oj. Okej, Albert. Va? Jag är bakom dig. Jag menar, det var riktigt Albert-knuff. Det var bara löst. Ja, men du, din lille kukbör. Bög. Typiskt bögar har det, eller hur? Ja. Ja. Fan. Jag sa bara bö. Bö. Kuk. Bö. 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 Kul nollgång. Ja, det blöt. Oh. Karl. Ja, jag är ledsen till. Det var faktiskt inte meningen. Ja, men det gör ingenting. Alltså, du vet. Vatten under brun. Vatten under brun. Din egen kusin. Jag bromsar ju faktiskt. Så äcklig. Så ful. Jag måste ha till en sån jävla morph suit med tillväxtbollar på sig och gjort den där.